Ja, men skål och välkomna till årets bästa plats so far, tycker jag. Ja, det var grymt. Visst var den fin? Verkligen. Top notch. Verkligen topp. Ja, det var bra jobbat. Verkligen bra jobbat. Baby, you're my pillow, soft like dreams. 스치는 손끝마저 perfect. Now I'm pulled up. Baby, I can't look back anymore. 네 품 안에서 잠든 듯해. Hug me more. Ja, nu är vi i Halmstad, vi är vid Hallarna. Vi ska ta och lämna ett filter. Vi letar efter en Adrian Matrix. Där har vi någonting. Kära filterkunder i husbil som ska uppåt när står han och vinkar. Upp till Norrland. Leverans, express. Det är så vi jobbar. Hallå ja. Hej! Hej! Nu är de kittade med filtrerat vatten. De hade gjort missen och glömt filterpatronerna och filterhuvudet i vinterförvaringen. Och det har ju varit ett lotteri. Lite beroende på hur mycket vatten som är i filterpatronen. När det fryser på. Nu jäklar drar vi vidare. Nu ska vi till fiskepubben. Ja! Nu är vi nära. Nu har vi aldrig varit närmare faktiskt. 2 minuter kvar till fiskepubben, ställplats ute på vischan i skogen mellan Skavböke och Oskarström. Japp. Ska vi se här, Fensted. Mot Fröslida. Alltså alla dessa. Nära Skavböke. Ursäkta mig. Ja, det är många roliga ortsnamn faktiskt. Men skämt åsido, här kan man fånga färsk fisk. Nu jäklar. Vi ser. Ställ in där. Jag missade. Det var alldeles för tydligt med en skylt. Japp. Ja men härligt. Det är ju bättre än förväntat. 7000 solar. Va? Tänka sig. Okej. Vi ringde och bokade för 2 stycken husbilar. Alltså så här, vi har inte ens parkerat. Jag är helt tagen. Kolla, så en liten terrassstopp man kan sitta och mysa på. Som sagt, spö, dammar. Man kan hyra sparbad. Kolla, med utsikt här över sjön. Alltså vilket jäkla ställe. Här kommer vi få det bra. Ja, då har vi landat. Nej, sensationellt. Sjukt nöjd. Ja, vi kommer ju snart få sällskap som ni kommer att få se. Men innan dess så tar vi bara en liten snabbis här kring ställplatsen. 20 platser förstod jag att det var. De tar 250 kronor natten. Fanns ingen el. Men alltså, vem fasiken behöver el när det är så här fint? Ja, så här ska vi spendera en natt. Kommer att bli hur jäkla bra som helst, tror jag. Ja, nu kommer de. I sin kabel. Kommer pjäsen deluxe. Nu ska vi se, vi kanske ska maka på oss lite grann så de får in sån här herrejösses-maskinen. Hallå ja! Tjena! Ja, äntligen får vi till en liten dejt med de här godingarna. Det är alldeles för länge sedan vi sågs. Ja, men skål och välkomna till årets bästa plats so far, tycker jag. Ja, det var grymt. Visst var den fin? Verkligen. Top notch. Verkligen topp. Ja, det var bra jobbat. Verkligen bra jobbat. To make you think he deserves some of your time.
Eller efterrätt. Som man säger på danska, hjemmelavet. Eller? Är det hemlaget? Ja, vad heter det, sa du? Hjemmelavet. Alltså då blir det drinkskapande med en vacker natur. Japp, blev lite inspirerad av Nilla här för 2 helger sedan. Så nu ska vi göra någon variant av pina colada. Har en sifon också som vi ska inviga idag. Så vi får väl se hur det blir, om det blir något bra. Alla dessa prylar alltså. Ja. Men den här fick ju väl godkänt. Eller vad sa ni? Absolut. Grymt alltså. Jättegott var det. Fantastiskt. Fräscht och gott. Bra jobbat, Anneli. Nu är det sommar. Nu är det så. Jajamän. Ja, precis. Chin chin. Ja, dagen är inte över än. Klockan är bara 6:30 på kvällen och fortfarande helt blå himmel och solsken. Fågelkvitter och njutning. Sitter fortfarande ute i tisha och shorts. Det känns så surrealistiskt. 1 maj verkligen levererar. Och nu har vi fått en liten trubadur på tomten. Hur mysigt är inte detta? Everything but can't decide. It's hello, then goodbye. Wish for everyone at the same time. He likes to chase, cause somehow it's safe. Never planning on actually staying. Yeah, you know he's just playing. That's his trick. Say his name 3 times in a mirror. And watch your self-respect just disappear overnight. Overnight. Ja, damn. Alltså det är så jäkla trevligt det här stället. Och det är så mysigt. De har tagit en liten morgonpromenad runt alla de här dammarna. 6 stycken dammar. Alltså det i den här naturen. Man blir, alltså jag blir bara lycklig. Ni ser ju på mig. Hela kroppen bara skriker lycka. Kan ju också vara en del förtjänst för det här fina vädret. För att nu är det ytterligare en dag och det ser lovande ut. Jag sitter och tishar. Klockan är 8 på morgonen. Men det är mysigt att bara gå omkring här och titta innan liksom ställplatsen vaknar till liv. Det är väldigt lugnt än så länge. Det är bland de finaste ställena vi har besökt i detta land. Wow! Och så priset, 250 spänn. Jag tänkte förra helgen när jag var på en annan ställplats, 275. Och vad fick man då? Jag fick inte ens en 10-del av detta här. Prisvärt. Sjukt nice. Ja, nu har vi våra goda vänner som vaknat till liv, ser jag här på andra sidan dammen. Det blir en mysig fikastund här. Nu ska vi dra oss vidare. Lite söderut, söder om Halmstad. Och träffa lite andra goda vänner på en härlig plats som vi har varit på tidigare. Ja, nu är vi nära. Det enda jag hade ett litet missöde med espressomaskinen. Bara hörde något som brakade i någon sväng. Kapselbehållaren och kaffe och skit över hela golvet. Det är tur att man har kapslar och att det inte löser bönor, för det hade jag fått spel. Men skit i det nu. Nu har vi 1 minut kvar. Och idag och i natt ska vi spendera på Lögnäs gård. Och där var vi för lite över ett år sedan med vår gamla bil. Kära Biggan, vår helintegrerade bäst. Men anledningen till att vi lockades hit denna gången var att vi har lite goda vänner
Och vi har försökt att få till en dejt länge nu. Och de var där allihopa. Så att då drar vi dit och hänger lite med dem i det goda vädret. För nu är det 24,5 grad. Nu får man byta om till shorts igen. Tralala. Här har vi den. Ja, men det här blir väl bra. Vad är oddsen att en av våra kära vänner och deras globers också är helt sinnessjukt ju. Här sitter de, livsnjutarna. Om vi suttit här hela dagen och tuggat och tjatat och kommit ikapp med alla samtalsämnena. Och det är bara blött. Det är bara varmt, det är bara skönt. Men nu är det dags för lite mat. För det var länge sedan. Dra igång grillen. Jajamän. God morgon på er. Frukosten i högsta hugg och Ludde har grabbat kaffe. Jajamän, god morgon. God morgon på er. Vi har haft ett fantastiskt väder nu. Och det har väl säkert ni haft också. Och man kan se det på Ludde. Vadå? Dra upp t-shirten får jag se. Ja, du menar bunnabrännaren? Jag säger till jag hade ju kortstrumpor på mig igår. Och det har jag fortfarande. De kommer nog vara kvar där ett tag. Även när du bara fotar, ja. Ja, jag bjuder på det. Solkräm har inte alltid varit min grej. Men jag får väl... Du får lära av dina misstag. Ja, jag får lära att bli kompis med solkrämen. Men man har ju gått en hel vinter i mörker och grått väder. Fast det gör ju alla på vintern, men de tar på sig solkräm ändå på sommaren när man behöver det liksom. Ja, fast det kom så plötsligt liksom. Så att, ja. Japp. Men vi hade jättetrevligt här igår. Det var supertrevligt. Mycket snack om Island och allt som ska preppas och sånt där. Så vi har fått låna en induktionshäll. Ja, för att kolla lite hur den är. Ja. Ja, Mats och Silla, vårt liv med husbil, fick vi låna induktionshällen av. Så vi tänkte vi får väl bara lokalisera en gryta och testkoka något vatten och någonting. Alltså bara se hur det funkar med... Den ska vara på 2000 watt och vi har en max watt på, jag vet inte vad det är. 2500-3000 någonting. ja, jag tänker det. Så att vi måste ju se att det funkar och vad vi ska köpa för en häll. Ja. Och det är ju bra om vi kollar upp det innan vi åker. Ja, men faktiskt. Det är väl en smart grej att ha med sig, tror jag. Ja, så vi tar efter frukost så tar vi och kokar lite vatten då. En testkok. Japp. Ja. 1700 watt, lite drygt. När vi nu har satt igång plattan. Ja. Men det är bra att få testa en. Om vi tycker att den är bra så köper vi kanske en Ja, liknande. men precis. Och se så att det lirar liksom. Men det, Ja. för det börjar redan koka. Det är ju det är induktion. Det har vi ju hemma också. Så att det är Det går ju ju... fort. Så 17.33. Den ligger där någonstans. 17.23. Ja. Det har nog inte gått över 1800 i alla fall. Nej. Men det var på 2000 watt. Men det kan ju vara lite... Det är maxeffekt 2000 watt vad jag fattar. Ja. Men vi har ju inte använt någon häll förut. Så vi är ju helt fokus på detta. Första på helen. Ja, nej, men tanken har ju varit hela tiden att vi skulle haft en airfryer och haft en induktionshäll. Men sen så har livet kommit emellan och så har vi köpt massa annat skit. Ja, så är det. Men det är jättekul. Jag hade ju en tanke först. En liten radikal tanke. Jag kontaktade Detlefs och allting. Vi skulle byta ut den här bänkskivan. Köpte en Dometic hybridspis med induktion och gas. För det är lite annat mått på den. Men det blev för mycket pengar. Alltså så Dometic hybriden var typ 18 tusen. Och sen då bänkskivan från Detlefs var över 1000 euro. Bara denna lilla stumpen här. Det är inte värt det. Det är... Då köper vi hellre en liten sån induktionsvariant. Detta här är lösningen. Men Detlefs, om ni hör det här.
framtiden. Lite induktion och lite gas tillsammans. Ja, med tanke på att det inte är så mycket gas i den här ändå så är det rätt så Ja, trevligt att ha både och. faktiskt. Och i och med att på Island så kommer vi att laga mestadels av maten själva i och med att priserna där är helt galna. Vi har sett liksom, jag sa, 2 pizza och en bärs. 1200 spänn, 1000 spänn. Sen spelar det inte någon större roll för att där vi ska vara på Airfrost tror jag inte det finns så mycket restauranger ändå. Så Nej. att det både finns inte och så därför så ska vi... Så är det jättebra att kunna laga sin egen mat. Så vi kommer att ta med oss massa torrvaror och färdig maträtter i påsar och sånt här som vi lätt kan koka upp och... Och så bara stanna på mataffärer och köpa alla färskvaror men när vi väl är inne i stan. Ja, det kommer inte bli någon kulinarisk resa precis, men det är inte därför vi åker dit. Nej. Vi åker dit för att upptäcka. Alltså det tog ju, vad kan det ha tagit? 3 minuter? Koka upp 1 liter iskallt vatten. Ja, 3 minuter och... Det är mer än 1 liter där i. 2% och koka upp det. Sen så får vi väl se hur lång tid det tar och om vi ska koka pasta så är det ju 10 minuter. Vi kanske ska koka i 10 minuter och se vad det blir i procent. Ja. Bara för att. Ja, som ni hör, det står och kokar för fullt där och har gjort nu i 10 minuter. 69% landar vi på. Vi har 4 dagar och 32 minuter till discharge på batterierna. Så att det är gott mått. 828 ampere-timmar har vi. Och vi hade väl 73%. Jag tror det var 73%. 73% när vi började det här lilla testet. Ja, nu sitter man bakom rodret igen och det är dags att avsluta den här helgfilmen. Hur tråkigt den är. Ja, och igår hängde vi med vårt liv med husbil. Alltså, Men det är alla de här namnen nästan. Jag blir helt galen. ja, men jag kan dem inte heller. Vi ser här. Ska jag slå upp dem igen så kan vi säga ett ord i taget. Då är det vårt liv med husbil. Ja, men de andra vet jag för de är enkla att komma ihåg. Fokusera på att filma mig här nu. Ja, om det inte framgick, för det blev inte så mycket filmande igår. Så igår så hängde vi med vårt liv med husbil, vardagsfunderingar och Our Camper Home. Underbara, trevliga människor som inte har haft möjligheten att hänga så med innan. Men det är jättekul, nya bekantskaper och ett härligt umgänge och ett fantastiskt väder om vi inte har tjatat nog om det. Men tills nästa gång så sköt om er och ha det bäst! Mwah!